Flashback. Yeah. Okay. Yeah. Vi är en flashback, reflekterar livet vi levt. Vi levererar, dividerar inte över en lift. En bitch släpp, vakna upp, släng din gun ur din zutt. Vi sätter prislapp, kompis spring hem till din guns. Skit snabbt innan toppen utav flocken blir lagt. Vi gräver ner på din plan.